letar vi luckan igen för Maxwell in mot Zlatan och det är mål! Zlatan Ibrahimovic! 1-0 Paris Saint-Germain i den 40:e minuten. Zlatans långa, långa ben framför Subasic. Med sulan trycker han in den och självklart chanslöst för Subasic. Mot Verkutre. Ja, titta. Titta på den straffen. Snacka om självförtroende. What can the Argentine do? He can set up Zlatan Ibrahimovic. And there it is, the first goal. Less than 7 minutes in and Zlatan Ibrahimovic is off the mark already. Zlatan Ibrahimovic är fri och han gör mål. 3-0 Paris Saint-Germain. Andra målet för kvällen. Zlatan Ibrahimovic. Stora parkeringar spelar och skymmer. Här Ibrahimovic. Åh, det var! Och vilket målskytt! Det är 2-1 PSG. Målskytt Zlatan Ibrahimovic. Med en dröm träff på frispark. Serveras av Verratti och sen är det Zlatan show. Verratti får lagfram, han kan ju gå på ett eget avslut. Cavani till Verratti, Verratti lägger upp bollen, håller i skottet och lämnar över till Zlatan. Zlatan lägger upp och skjuter i mål. Det är 2-1.